man måste hålla fast vid visionen. Att det här är faktiskt för att det ska vara för de som vi är till för. De som behöver vår hjälp. De som är i kris och nöd under natten. Det är för deras skull vi ska göra detta. Då föddes ju idén kring detta. Att kunna också erbjuda en chatt och eventuellt då ett annat. Man kan skriva brev eller så till jourhavande präst. Alltså saker som är viktiga när man ska vara ledare och drivande och sånt. Det handlar om att vara jättetydlig. Det handlar om att vara lyhörd. Så det är drömscenariot. Jourhavande präst dygnet runt på alla tre kanalerna.